Idag ska ni få hänga med när vi städar och gör om hela kontoret från att vara otroligt stökigt till det här då. Och det här är ingenting som man fixar över en dag, över en natt, över en vecka, utan nej, det här sträcker sig över flera månader. Så gott folk, välkomna till en video där vi fixar och trixar i kontoret. Och ja, det kommer vara en hel genomgång av allt i slutet av videon. Good fucking morning! Klockan är 12.30 och idag är det faktiskt jag och Theo som är själva på kontoret. Vi ska städa, vi ska fixa, ni ska följa med kan man säga typ en dag med oss två. Så har vi det bortrest just nu och... Så vi har tänkt att surprise on. Lite städning. Exakt, så hate us or love us, men vi gör det här för er skull och såklart Samus också. Men det kan bli kul att se... Ja, men du vet, no filter. Det ser ut som skit på det här kontoret. Alltså, legit. Folk ska ju bara veta. Vi kan ju dra en liten b-roll på hur stökigt det här är. Ja. Som ni ser, det är inte fint. Och som jag förstår det som... Så fick ju en YouTuber för många år sedan otroligt, otroligt mycket kärlek för att hon städade sitt rum efter typ 2 år. Så vi gör väl ett litet koncept, någon så här, typ, det är inte mukbang, vad heter det? En ASMR-video. Hörrni, innan vi fortsätter med videon vill jag bara säga att Dreamhack kommer till Stockholm, min hemstad. Jag är så jävla taggad på det här. Och för er som inte hänger med så är Dreamhack världens största gamingfestival. Och jag har varit där senaste, alltså typ 8-9, om inte 10 åren har jag varit där. Vad är det och summer och det och vinter. Och jag kommer vara på Dreamhack nu i Stockholm också. Och det kommer massa andra stora kreatörer dit som Sideman, Tyler One, Mr. Savage, många, många, många fler. Jag kommer hänga i Pantameras monter för det mesta. Sen kommer jag även gå runt mycket på Dreamhack också. Kör lite roliga grejer på mainstage. Och hörni, ni behöver inte ha en LAN-plats och ta med er dator för att komma till Dreamhack. Alltså ni kan köpa en dagsbiljett och bara kliva runt och kolla på allt fett som händer där. För det kommer vara mycket större än någonsin, mycket fetare. Alltså det kommer bli nice, jag lovar er. Och så här, jag har en kod som är SAMPV2 som ger 15% rabatt på ditt biljettköp till Dreamhack. Så ni hittar en länk dit genom att scanna QR-koden på skärmen just nu. Eller ja, länken i beskrivningen helt enkelt. Så hörni, hoppas vi ses på Dreamhack i Stockholm. Det kommer bli fett som fan. Nu fortsätter vi. Vi har haft problem. Den här soffan. Vi köpte en ny soffa. Vi har visat den. Ja, det har vi. Så den här måste åka. Så vi har panik. Vem ska vi ge den till? Vi har frågat Odifat. De är tveksamma. Så tänkte vi, det var du som sa det till att vi frågar Leo. Ja. Från Revenite eller One Bald Chemist. Om ni inte vet. Ja, ni vet säkert vem han är. Så ja, han sa ja. Så vi ska lämna. Vi ska åka och lämna den här soffan till honom. Fy fan vad skönt och bara bli av med. Nej, den tar så jävla mycket plats alltså. Ja, gymmet. Den är skön att ha det just nu, men det ser ju fult ut. Ja, den är inte jättestor. Det här som ett gym. Gymmet ska ju stå liksom. Vi har redan köpt en lite mer passande soffa. Så nej, vi lastar ihop den här till bilen då. Tjena kingen! Var var du någonstans? Alltså vi är ju här typ. Men vi är Andersson bil och plåt. Ja. Vi kör väl dit. Yes, tja. Var vi och lämna soffan hos Leo på Revenite. Heter han Revenite nu? Ja, men det är, eller One Bald Chemist tror jag mer. Exakt. Faktiskt. Då fick vi en varsin parfym på köpet. Mm. Så jag tog en tabak och vanilla. Jävligt god. Var när frysen? Den ja. Vad ska den stå?
här i ett kök. Jag tycker den ska stå där. Du tycker det? De där grejerna är typ nice att ha där. Vad tycker du om man flyttar det dit istället? Alltså till den väggen där? Mm. Ja, men så kan inte det bli en sån... Alltså, man, Wall of Fame-vägg då. Eller att man sätter de här två typ där. Mm. Jag vet inte. Vi testar. Vi provar. Okej, nu ska vi testa. Vi har fått gymmattor här. Så jag vill bara testa och se liksom hur stort det blir. Så vi testar, lägger ut typ 4 stycken här, tror jag. Good fucking morning! Jag vaknade att du kom hit. Nu åker vi. Vart ska vi? Till Forum! Till Nacka Forum. Vänta Samuel. Yes sir, Samuel är tillbaka nu. Let's go! Det är min klocka. Det här är min nya Apple Watch. De kommer inte paketerade sådär. Gör de inte? Det här är Apple-papper och grejer. Här är min klocka. Jag är tillbaka i Stockholm. Jag har varit iväg i 5 dagar och filmat lite mat- och hockeygrejer tillsammans med ett program som heter Godare. Som ägs av Aftonbladet. Och vi har haft jävligt kul faktiskt. Och jag är hemma nu i 3 dagar. Och sen så ska jag iväg igen och filma med dem. Jag måste bara säga, Samuel med en Apple Watch, alltså en klocka, innan GTA 6. Ja, den är fan sjuk, eller hur? Så det är nice, och det går rykten om att TA den här har fixat om lite på kontoret. Och vi ska till Forum nu och handla lite mer grejer till kontoret. Och jag Forum! Vet, Forum? Ja, och jag vet inte vad vi ska köpa. Dessa papper. Ja, det är how. Ja, ja. Lite snett, men det var... Nej, det blir bara snett. Ja, men ja, jag tänker på det. Det är snett. Men det är skitsamma, vi kommer säkert ha någonting ja. För här också. Ja. Har vi beställt för mycket i mattor eller? Nej, jag tror inte det. Du dricker Forster. Ja, jag med. Nej. Jo. Alkoholfri. Ja. Vi kan liksom dricka och jobba samtidigt. Och ändå köra bil. Det är då exklusivt på Systembolaget det här. För den alkoholfria Fors Tom Collins. Reklam! Men inte reklam till 25 plus. Ja, okej, men vadå, ska vi bara fortsätta lägga ut mattor här då? Ja. Det är bara det här röret här. Samma sak, hoppa av det här då. Kommer du vilja ha en toa här någon gång? I värsta fall kan alltså, jag ju rörmokar för längre sen. Vi ska ha en toalett. Då ska vi ha en pissa upp där. Ser du röret? Men fattar bara. Vad är piss? Jag bara inte springer upp. Kan vi inte bara pissa direkt i röret då? Ja. Man får bara pricka röret. Ingenjörslösning.
It's a new day. Mina damer och herrar, idag är en väldigt, väldigt stor dag. Jag har äntligen fått en leverans som jag väntat på ganska länge, inte överdrivet länge. Men det här är någonting som kommer att göra gymmet helt komplett. Jag kan säga så här. Det här väger 1 ton. Den här leveransen som kom i morse. Så jag hoppas det säger en hel del. Åh, oh, what's in the box? Kom över på andra sidan. Oj, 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 oj! Fy fan vad nice! Alltså det är så nice! Eleiko har då skickat en mega leverans med, eller mega leverans, men alltså ja, det är ändå en rätt saftig leverans på prylar till gymmet för att komplettera upp det så att det blir helt klart. Och för er som inte känner till vad Eleiko är, så är ju det, alltså de är ju ledande inom, alltså, ja, hantlar, vikter, alltså allt. Alltså Adam, du som har jobbat på gym här, så bakom kameran, vad vill säga med Eleiko? Ja, alltså Eleiko är ju ledande när det kommer till just, amen, alltså allt inom gym egentligen skulle jag säga. De har börjat med gymmaskiner också. Men det här är, det är ju det här de använder i alla VM, SM, alla tävlingar inom styrkelyft, tyngdlyftning, you name it. Det här är good shit. Och jag kan tänka mig att har du varit på gym, eller i alla fall ett bra gym, så kan jag säga att då har de Eleiko. Jag är så jävla glad över det här, det är helt sjukt. Åh jäklar! Jag fick ett brev här. Hej Samuel! Jag hoppas att din nya utrustning blir ett riktigt lyft för gymmet. Jag arbetar som gymspecialist på Eleiko och sitter i Stockholm. Så jag finns nära till hands om du behöver hjälp. Jag bistår gärna med allt som rör gymdesign. Från planlösning och utrustningsval till belysning, golv och förvaring. Tveken. Ja, belysning. Tydligen. Här står jag och kämpar. Ja, det var tydligen belysning. Tveka inte att höra av dig om du vill prata gymidéer eller om du vill besöka vårt showroom i Stockholm eller Eleiko Sportcenter och huvudkontor i Halmstad för att hämta inspiration. Joakim. Mm, Joakim, jag har varit i Halmstad. I see you. Är det julgranen? Här är det. Tror jag att man ska ställa dem så här, va? Jag kan vara helt ute och cykla nu alltså. Vi får söka upp. Nya hantlar. Det är till lager. Är det till lager? Ja, men det är ju... Ja, det är mer hantlar. Och det är jävla nice att det står på dem också. Eller, det kommer ändå se sen också. Det var skit, det är så. här är viktstället. Kolla. Ja, det är till foten. Okej, foten ska vara så som vi sa. Kolla, här ser vi. Ja, här är delarna till. Alltså, det här är nytt. Nu får jag den här också. Den där. Wow! Hoho! Shit! Alltså, vad nice! Vad nice! Jag tycker vi typ dammar av här egentligen innan vi börjar lägga till. Men jag ska bara... Den där då. Den passar bra. Den passar skitbra. Jag tror inte vi har sagt det, men vi har en spegel här nu. Nej, just det. Den kom hit i förrgår, tror jag det var. Och det är alltså en äkta liksom gymspegel. Det är exakt de här speglarna de har på. Den är 2,55 bred och 1,60 hög, tror jag ska vara. Ja, den är skitnice. Det är exakt de här speglarna de har på typ gymmet i hamnen och typ Liljeholmen. Jag tror Nordic Värmdö kör också. Det är en Performance Weightlifting Eleiko, made in Sweden 2020. Den här skivstången kommer leva längre än vad jag kommer göra. Den här kommer aldrig gå sönder. Har du en bra skivstång? Det är lifetime. Det är på riktigt lifetime. Jag säger inte bara det. Nu ska vi se vad som är i det här paketet. Jag har ingen aning. Det här är nog... Men skruva ihop den alltså? Ja, den ska nog vara här. Vad nice. Jag tänker så här. Vi kommer boxa alltihopa nu. Så får ni se när det är klart. För det här kommer ta
väldigt tid, öppna upp all plast och så vidare. Jag bara säger det, att jag är så jävla glad över det här. Jag tror inte ni förstår. Det är inte världens största gym, det kanske är världens minsta gym. Men på riktigt, vi har en otroligt bra bänkpress från Steel Strong. Jättefint hantelställ också från Steel Strong som är vet på brandat och det är bänken med. Och vi har såna otroliga hantlar, vikter, skivstång av Eleiko. Det här, menar, det här kan inte bli bättre. Vi har gymgolvet också, vi har en spegel till håller på med den här träpanelen här uppe för att vi ska kunna hänga ner spottar och ha riktigt bra ljus här. Vi ska testa nu! Vi ska testa nu, säger han. Så vi släcker ner här. Vi släcker ner. Testa nu. Vi släcker mobillampan sen först. Okej! Okay. Fy fan! Ja, men det här blir asbra. Ställ dig längre bort också för att se hur det ser ut. Man vill ha den här färgen på riktigt. För att det där vita skenet ser man inte kall ut. Det här kommer bli jävligt nice. Alltså jag är... Den här delen alltså. Fy fan vad kul. Så vi ses om en liten stund. Tre dagar tillbaka, men det är lite bättre nu. Jag skulle säga att 80% av smärtan är borta. Vi ska inte börja snacka om ryggskott och så vidare. Jag har haft det för andra gången, men hur som helst. Vi är ute för Merch Sweden i Västerås. Och helt ärligt, jag har inte varit här sedan typ 15 mars, vilket är väldigt länge sedan. Det var då jag tog PB i 140 kilo bänk, det var jävligt kul. Hej! Hallå. Läget? Det är bra själv då. Ja, det är fint. Nej, inte Oskar. Nej. Läget? Kul att se dig. Välkommen hit. Tackar, tackar. Du, jag kommer köpa en klocka då. Ja. Nej, jag skojar bara. Men Bamme vill att du köpa en klocka. Ja. Mm-hmm. Har ni en rolig klocka inne? Ja, jag säljer den här. Fan, det är Antons ju. Dompa i Lego. Det är så jävla fredde, det är så klart. Du vet historien bakom den här. Melke, har du det? Har du vet historien bakom den här flaskan? Såklart. Det var ju typ med, tänkte jag säga. Ja. Eller på kartongen då? Jävlar! Alltså den är fan bra. Vad är det här för ni gör det här ens? Ja, det tror jag. Du lät dig baxa den här från ett ställe i Visby. Ja, ja. Vi fick med oss den, backdoor. Så vi försökte liksom plocka med oss alla flaskor så här. I kläder och liknande. Det var det 2 år sedan typ eller? Ja, det var 2 år sedan. Ja, just det. Men du var med? Ja, jag tror fan det. Ja, du var med. Nej, jag vet det är ett ställe som... ja, de kan eller kan inte ha förlorat alkoholtillstånd. Men det var inte på grund av det här. Vi är de enda i Europa som har de här i herrstorlek. Vill man ha dem i överstorlek 40, typ 40, då måste man köpa dem av merch. Men, vi är de enda som har dem liksom. Ja, ni har monopol på dem här. Ja, vi har monopol på dem. Men vad, jag trodde det här var en tjejsko. Det trodde många, men från ingenstans så släppte Ugg dem i herr också. Fast bara på vissa liksom, världsmarknader. Så att vi har behövt verkligen liksom, kämpa för att lyckas få in dem här. Och det är ingen konkurrent till oss i hela Europa som har lyckats få tag på dem som oss. Och vi har fått tag på flera hundratals par, så att... Du kan ju ta vilket pris du vill. Ja, exakt. Jag har ganska schysst pris på dem. Jag säljer dem för bara liksom 2999, så 3000 ungefär. Okej. De här kommer kosta säkert 4-5000 till december, men... Åh, fy fan. Det ser inte ut som att man tar på sig ett par kängor liksom. Nej. Så egentligen, vi har haft problem med inbrott och grejer, så att enligt försäkringsbolaget får vi inte ha klockorna här. Bara hämta hit dem så vi förvarar dem på ett annat ställe. Så nu har jag valt ut de klockorna som Bamme sa att han var intresserad av att kolla på. Vi pratade om att Bamme ska köpa en ny klocka. Så, två nya. Mm. Och jag tänker typ att, jag vet inte om den här är lite stor, men jag tror den här skulle passa till. Ja, jag är inne mer, alltså jag gillar den här som fan, men jag gillar ju 12600 mycket bättre. Alltså den utan datum och ja. Så. Men den där är ju fin. Det här är jävligt cool. Vad ska du ha på den? Starbucks, 169 000. V2 pris, du kan få den för 160 000 här och nu. 10k rabatt. All right, det är 9 000 rabatt. Aha. Nu är det
Jävlar vad det låter. De där fåglarna flyger när Anton startar sin bil. Det flyger de på avliga. Vad fan ligger det här i? Det är kuddar och grejer, jag orkar inte bära upp dem. Alltså Anton är ju basically hemlös sen han... Två dagar. Ligger så här nej men, sen, men om två dagar. Får du din lägenhet om två dagar? Ja, två eller tre dagar. Jag tror bara om typ två veckor. Nej. Ja, men nice. Lång är det? 2,05. För folk brukar säga till mig när de ser mig i verkligheten, fan vad kort det är. Alltså. Ja, men då är det, jag tror det är oftast för att kanske att jag är med någon som kanske är i videon som är lite kortare än mig eller lika lång som mig, så får de uppfattningen. Jag vet inte, men nu ser ni, jag är fucking kort här tydligen, 1,83. Vi är på AP Raps, va? Heter ni? I Västerås, och vi har ändå haft en dialog fram och tillbaka länge liksom, ja. Att när jag är i Västerås så måste jag komma hit. För det som har hänt med min bil, Audi R6, är att vi har egentligen, wrappen har släppt lite grann på några små ställen. Och ja, du tänkte väl fixa det? Ja, och sen så pratade vi om det, att jag har ju erfarenhet av att foliera R6 förut. Så att jag vet ju lite vad stenskott och sånt tar. Och vad man kanske bör sätta en sån här transparent skyddsfilm för att bevara, i det här fallet folien, men också lacken under. Ja men precis, jag ska ju köra med bilen nu i vinter och då är det väl, finns det väl större risk för absolut. Att det stänker upp stenar och grejer. Speciellt på typ vårkanten när allt snö smälter och allt gult ligger kvar. Just det, ja då kommer det flyga. Ja nej, så det vill vi inte ska hända, så därför, men någon liksom något skydd på utsatta områden, det tror jag kan vara riktigt bra. Jag hade det på RS7an och då var det ju liksom att när det landar någonting där så typ lagrar den sig av sig själv. Ja men precis, det är det jag kommer göra också. Ja. Det är ju asbra. I don't brag or boast when I win, cause at some point it's gonna be over. Labels will hit you up talking that bullshit and hand you a contract to fuck you off. I be going through shit but I'll tell you I'm Gucci. I'm numb to it all, I feel high when I'm sober. En grej varför också är här, det är för att tanken till MC'n ska lämnas in. Där är ju hela idén att den ska bli samma grana som Audin är. Och då är frågan, vad gör man med de här? De här lackade under. Jag tycker de ska vara kvar. Det blir som ett coolt mönster kanske. Ja, de är lackade. Det är klarlack över dem, så jag kan inte ta bort dem. Nej, nej men då är de kvar då. Så det som hände med bilen idag, det som du har gjort, det är att det är lite PPF. Det kan visa det här. Det är det mest utsatta området på bilen, skulle jag säga. Ja, förutom allt i fronten, ja. Så är det här liksom känt på R6-erna, att det är liksom... Det är här de får ta mest stryk. Så vad händer om det kommer lite grus här nu? Då studsar det bort. Då studsar det bort. Men du har en, det är som en sköld kan man säga. Så att den här tar smällen i första taget, så att du slipper skada folien under och lacken också. Precis, och det kan ju liksom läka i solljus. Ja men precis, alltså, tvättrepar och sånt, det läker i rumstemperatur med den här filmen. Men får du liksom ett stort stenskott och det blir ett märke i filmen, då kommer den inte själv läka. Nej. Men då har den i alla fall skyddat det som är under liksom. Ja men precis, och det är det man vill, det är huvudsaken exakt, med det. Exakt. Så nu har vi det på den sidan och andra sidan. Jajamän. Och jag kommer tillbaka hit när tanken till MC'n är klar och då kör vi typ PPF på backspeglarna och kanske något mer också i samma veva. Det tycker jag. Så kör vi typ en hel dag. Jajamän. Det blir nice. Ja men tack som fan för den här gången. Okej, vi är på Ikea. Vi håller på att köpa lite skit här. Det viktigaste vi behöver här nu, det är inte en matta, men det ska vi ändå ha också. Det är tavelramar. För vi var på merch förut, de säljer posters och vi har skickat ut massa bilder från saker och ting vi har varit med om de senaste åren. Vi ska sätta upp massa tavlor på kontoret med det. Det kommer vi se sen i den här vloggen. Det kommer bli riktigt nice. Så ja, jag tar bort Adrian. Vart fan är han? Adrian found. Vi kan skaka hand om du vill. Ja, nu är det tavelramar vi behöver. De här är ju snyggare, men är det plexiglas då? Ja. Grejen är att de säljer på Eko som är nära vårt kontor. Där det är glas, men jag råkade paja en gång och jag kände att det där var mer nice med plexiglas och lite billigare. Och jag har hört att Ikea ska ha bäst pris när vi är här. Mm. Och jag bara säger att jag får panik när jag är på Ikea. Jag vill bara in, ut, snabbt. Det kallas ju för Ikea-syndromet. Exakt.
Det roliga är att alla tjejer, de älskar ju gå runt där. De kan ju gå runt en hel dag. Medan vi grabbar. Jag mår illa. Ja, jag blir trött. Man blir varm, förvirrad. Varm i kroppen. Och alltså, du sa ju det, och jag är trött. Sa du förut. Du sa till mig, jag är trött. Jag vill sova. Det är Ikea-syndromet för er som är trött. Ja, det är Ikea-syndromet. Jag tycker inte om de här tunna. Nej, de har varit riktigt fula. Jag tycker helt där. Röd alm, tjockare ram dock. Den som hänger här. Ja. Svarta. Ja, men det har vi ju nice. Mm. Men är det plexiglas också? Slå på den. Ja, men det måste vara. Ja. Vad kostar en sån här styck? 2,49. Det är bra. Nice price for Burger King. Yeah. Jag har ju suttit och letat i min kamerarulle efter roliga bilder som jag kan tycka jag förtjänar att hänga upp här på kontoret. Och det finns ju hur mycket bilder som helst. Alltså jag håller på med YouTube i 12 år. Så det finns ju allt möjligt. Tre bilder har vi. Men hela grejen är egentligen att vi vill ju... Ni ser väggen där vid trappan. Den är otroligt naken. Och där satt ju tavlor när jag köpte det här kontoret. Så jag sa direkt liksom, där måste vi hänga upp tavlor. Sen har vi inte gjort det. Så det har tagit väldigt lång tid. Men nu har vi inte tagit tag i det. People. Välkommen till V2 Office. Folk. Jag vet inte exakt vad den här videon har liksom handlat om. Jag tror vi har varit i Västerås och lite grejer och fixat och tixat och ni har fått sett lite. Men för er som inte hänger med så köpte jag den här lokalen för snart ett år sedan. Fick tillträde 1 april, så ungefär typ ett halvår senare. Och sen har vi haft den här sedan 1 april och gjort en hel del grejer med den. Och jag tänker att vi kan komma lite klipps nu medan jag snackar hur det såg ut när vi tog över den och vad vi ändrade då och hur det såg ut för några månader sedan. Men mycket har hänt. Jag kan tänka mig att många liksom undrar bara, men då har vi visat kontoret en gång tidigare. Ja, det har jag gjort, men det är ganska stor skillnad från då till nu och många vill se det här. Så nu kör vi. Någonting som vi fixade direkt när jag köpte lokalen, det var att måla golvet till en annan färg. Vad heter det? Proxy. Så jag skickade hit en målare som körde någon sån här tvåkomponents färg här, garage. Färg som man kan köra in i bilar och så vidare. Tyvärr har vi råkat förstöra golvet en hel del just här också. För det har varit mycket bilar fram och tillbaka, ut och in här. Men det är lite finare där inne, ni kommer se sen. Men ja, här får man plats med egentligen typ tre bilar om man vill det. Vi har en bil just nu och det är 740. Vad har vi här då? Vi har en liten chillhörna. Det här fanns inte tidigare. Det är liksom, ja vad kan det vara, någon månad gammalt. Riktigt nice, man bara vill ta en paus från att... gymmandet här nere eller meckandet kan man sätta sig här, chilla. Här har vi liksom en cigarrlåda, inte för att man får röka här inne, men det ser snyggt ut. Vi har whisky, två glas där också om man vill ha det, högtalare och så vidare också. Sen har vi självklart en väldigt trevlig kyl där med väldigt trevlig dryck som är självklart påfyllt. Nu får vi passa på att säga att det är reklam för 25+, för det är alkohol, you name it. Måste vi följa regler och villkor här annars. Får man ju skaka galler, det vill vi inte. Så väldigt trevlig hörna och alltså tror det är, men här hänger man faktiskt en hel del. Ja, jag sitter här rätt ofta och chillar. Om vi rullar vidare hitåt, här är vi egentligen bara massa liksom meck-grejer. Vi har otroligt mycket T-shine-grejer för att tvätta bilarna. Ni vet ju att det är, de är fucking king när det kommer till att tvätta. Hålla bilen ren, helt enkelt. Sen har vi massa andra prylar här. Så, grejen är så här nere är det ju liksom lite mer av garage, eller det är garage här. Så här är det liksom lite mer stökigt om man säger så. Övervåningen sen är lite mer hemtrevligt. Så vi har massa skit här egentligen. Bara, så det är inte superintressant. Vi kan gå tillbaka lite här också. Kylen fylld med koffein när man behöver vakna till och när man har druckit upp sin burk då pantar man. Det vet ni. Ja, vad har vi här? Där byggde Theo, min brorsa, byggde ju någonting här då, som skulle vara lite provisoriskt, men ni vet hur det blir ibland när man tänker att det ska vara provisoriskt så blir det kvar. Så jag tycker att det funkar bra liksom. Och här har vi även saxlyften så vi kan hissa upp bilarna om man vill mecka lite med den. Nu är den bara längst ner där, men jag kan väl visa lite snabbt hur den fungerar. Ja, om man ska hissa upp bilen egentligen ska man sätta dit de här kuddarna och lägga här under. Men utan att bilen... Så funkar den, så man kan
Den kommer ändå rätt högt upp. Jag tror jag visade klippet tidigare. Så det är skitnice om man vill pilla på bilar. Och den har varit till stor användning faktiskt. Här har vi en väldigt, väldigt snygg garageinredning. Så ville helst egentligen ha en större. Beställde garageinredning som var gigantisk. Men, och sen väntade jag på den en månad. För det var typ en halv månads leverans. Och så fick jag mejl om att hej, vi säljer inte den längre. Så tyvärr. Så all right. Så då var det Biltemas lite mindre variant där då. Det funkar ändå snyggt. Och lite knock och grejer uppe och lite palm och hjälm och så vidare. Jag tycker det är väldigt, väldigt snyggt. Ja, gott folk. Bakom mig, vad ska man säga? Gymmet. Alltså det här är nog det fetaste. Det kan vara det fetaste i hela den här lokalen. Jag är så jävla, jävla nöjd. Och stolt över det här. Det är helt sjukt. Och här har jag Steel Strong att tacka för en liksom... Alltså det här är... Det är så jävla snygg och bra bänkpress så det är helt sinnessjukt. Det här är en tävlingsbänk som är sinnessjukt bra. Jag har använt den en gång. Invägde den för... vad kan det ha varit? En vecka sedan ungefär. Men... den är... Den är otrolig alltså. Det här är otroligt. Så... Tillsammans med Steel Strong så tog vi fram den här bänkpressen och det här hantelstället. Så ni ser ju liksom att det är vetrobrandat, det är en bicka där, självklart ska det vara en bicka där. Så har vi lite grejer här där man ser också, väldigt, väldigt snyggt. Och sen är det Eleiko som jag ska tacka extremt mycket också, som jag sa tidigare i videon också. Men liksom, vi har hantlar från 12 till 40, det är helt otroligt. Det är inte att jag kommer sluta träna det jag vanligtvis tränar för att träna här, utan det här är mer, här kan man filma, fota, göra feta grejer och jag tycker det är jävligt snyggt. Att bara ha ett gym här egentligen också. Det har alltid varit lite av en dröm att ha typ en liten egen gymhörna på sitt kontor eller garage om man ska säga. Så det är sjukt man cave, men jag tycker det är så jävla nice. Och spegeln här. Riktigt nice. Så här kan man stå och bicep curla, pumpa upp sig. Sen har vi väldigt schysst belysning här också. Det var ju genomtänkt också. Väldigt genomtänkt. Att det ska vara det här halvvarma skenet som kommer ner ungefär här. Så när du har bra pump, då kan du ställa det här och se fucking crazy ut och så får du fake natty claims. Eller vad säger man? Roid claims, förlåt. Här har vi även en Eleiko skivstång på 20 kilo. Och det här är nog de sjukaste klipsen jag sett. De här väger 2,5 kilo. De är gigantiska och jag har typ aldrig sett dem här tidigare. Men det här måste ju vara någon sån här tävlingsgrej typ. Men ja, vi får se om vi använder de här. Men de är ju jävligt schyssta i alla fall. Vikter. Det här är de vikterna jag har just nu. Jag tror vi kommer upp till 270 kilo, typ så här 275-280 med allt det här. Förlåt. Jag tänkte väl vad fan jag gaggar om. Ja, 170 menar jag, förlåt. 170 eller 180. 175-180 kilo någonting med de här vikterna. Och det här har jag just nu. Och skärmklapp också, Eleiko. Så jävla snyggt och viktstället också. Den dagen jag känner att jag behöver uppgradera och ha mer vikt, då får jag nog beställa lite fler, men det här räcker gott och väl just nu. De här tavlorna kom upp ganska nyligen. Riktigt, riktigt nice. Till som inte hänger med vad det är för tavlor. Vi måste ju ha någonting här, för det är så naket på väggen. Och det självklart ska vara tavlor och det är ett gym. Vi ska ha bilder på bodybuilders. Mitten, den största av alla, Arnold Schwarzenegger. Det är liksom, för mig har han varit en stor inspiration inom gymmet. Alltså, egentligen ända från start. Så är riktig legend och det där är en posering från när han vann Olympia något år och står där som en jävla kung liksom. Höger här har du Rich Piana, 5%, one day you may, det är många ord. Rest in peace, Rich Piana. Gick bort 2017 tror jag. Han var väl egentligen en av de första typ bodybuildersarna som var väldigt öppen och ärlig med att han, ja men, tog alla möjliga substanser för att växa och så vidare. Och jävligt skön jävel som gav mycket bra tips. Och liksom, nu snackar inte jag tips om att ta olagliga substanser för att växa. Det var mycket liksom, vill du växa naturligt, vilket jag föredrar, käka det här, gör det här. Så han hade en serie som heter Bigger by the Day. Så jag följde den otroligt mycket. Så jag tror han höll på i 90 dagar. Och sen vaknade upp en morgon och bara, fan, han har inte lagt upp en video. Så bara, fan, nu har det gått 2 dagar, han har inte lagt upp en video. Vad fan har hänt med honom? Så ser jag sen att han har gått bort. Så rest in peace, Rich Piana. Jag tycker ändå han är legendar. Sen har vi självklart en bild på Ronnie Coleman. Det här är också alltså, jag tror han har vunnit flest Olympia. Eller så delar han den platsen med någon annan.
Men Ronnie Coleman är ju en alltså legendar. Till alla er som tränar eller varit på ett gym, då vet ni förmodligen vem han är. Och det är en legendarisk bild här när han står i typ kallingar eller ett par superkorta shorts med liksom sina polisbrillor och skottar typ ett ton liksom. Nu har vi det väl lite, men ni fattar. De här jävla stövlarna. Det är en riktigt ball bild alltså. Jag tycker det blev jävligt snyggt. Så här har vi gymmet. Och om någon vill komma hit och bänka lite så kanske ni är välkomna. Det är många frågor om ett medlemskap och så vidare. Det finns faktiskt inte just nu, så man får komma hit och om man tar över 100 i bänk. Bakom mig här, eller framför mig förlåt, har vi motorcykeln. Riktigt nice. Den är tyvärr inte klar. Jag hade önskat att den var klar nu när vi skulle filma det här, men tanken saknas. Tanken är iväg på AP Wraps i Västerås och håller på att wrappas till Goodwood Green. Nu avslöjar jag färgen, förlåt, men jag tänker att vi kan lika gärna göra det. Och det var för att jag ville ha den samma färg som R6an som man ställer de två brydbarna. Kommer bli jävligt snyggt. Och det är egentligen typ the final touch. Lite andra små fix och tvätta upp den så kommer den bli riktigt mumma. Så den kommer jävligt snygg när den står här i garaget bredvid gymmet. Det blir jävligt nice. Ja, vad ska vi säga här? Här kan man tvätta tassen om man vill. Vi har en tvättmaskin här. Här har vi en liten studio, fotostudio om man säger så. Så här är det mycket bilder som tas till typ thumbnails, till YouTube-videos. Och egentligen andra typer av fotoshoots också ibland också. Korta så filmer, jag tror inte ni har sett jättemycket av de här grejerna. Men så den används ändå ibland och den är jävligt nice att ha. Jag vet typ inte vad vi ska ha här annars. Så det är fotostudion. That's it. Det här är väl egentligen nedre plan egentligen. Jävligt nöjd med hur det har blivit, hur det ser ut idag. Och det är väl mer eller mindre klart. Det kan aldrig riktigt bli klart. Man kan alltid finslipa och hitta nya grejer man kan ändra och så vidare så att det blir ännu bättre. Men som det ser ut just nu så tycker jag det är jävligt nice. Men jag tycker vi rör oss uppåt och kollar hur det ser ut här. Välkommen till övervåningen, mina damer och herrar. Vi kan ju börja med väggen här då. Så här såg det inte ut för någon vecka sedan kan jag säga. Här har jag satt upp lite tavlor. Tanken egentligen var att sätta hela vägen dit. Men det är jävligt högt från trappan upp dit. Och vi köpte en sån här stege som man kunde justera olika nivåer på. Men det är fortfarande jävligt risky. Så tyvärr är det bara, vad blir det? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tavlor här. Men det är tavlor från lite olika resor och videos. Om man bara ska gå igenom dem lite fort så här i liksom Afrika. Videon här har vi liksom till exempel lejonen. Vi har Cornelis när han är största slisken, så jävla kul. Jag tror han heter Sebastian, han som tatuerade in Sampe V2 på armen för ett par GCs när vi var i Göteborg för några år sedan. Helt sinnessjukt alltså. Sen har vi stora drinkduellen, Bonde Edition. Älskar den bilden, den är ikonisk. Vi har Anton tvingar i med Jäger och han har ordningsvaktsuniformen på sig. Jävligt kul. Jävligt kul med att ha det faktiskt. Så tack som fan till Merch Sweden och Adrian som löste de här postersarna helt enkelt. Jävligt snyggt. Men vi ska inte börja med ditåt, vi ska börja här. Vi kommer upp här till hallen. Kastar av skorna och lite grejer, jackor och så vidare här. Om någon skulle inkräkta här, då skjuter vi dem. Ett luftgevär, okej. Köket, ja, vad har hänt här? Jo, vi ser en hela framför oss. Jävligt nice. Den här har inte varit här superlänge. Har varit här kanske i typ, ja det är typ en och en halv vecka nu kanske, så jävligt nytt. Någonting som vi skulle ha tagit tag i för länge sedan men vi inte gjorde. Men nu är den här riktigt nice, så här är fläkten i mitten. Jävligt snyggt, jag trodde inte på det här först. Men sen när man står och steker och man ser att allting bara flyger ner. Faktiskt jävligt coolt. Så här i köket har väl inte skett jättemycket förändringar. Vi har 964 Porsche-tavlan här, jävligt snygg. Klockan satt där också, kommer på nu. Så, ja, det finns typ inte så mycket mer att gå igenom här. Men hit kan vi kolla, här har vi ett matbord. Och vi har en tavla, lite inspirerad från olika köttrestauranger. Jag tänker direkt på AG när man kommer in där och det är en stor jävla kosta där som man ser. Då ser man liksom var bringen och flanken och högreven och allting sitter. Jävligt nice. Det här är egentligen en gammal tavla som jag har haft i mitt rum i typ alla år. Alltså vi snackar typ 10 år. En så här, vi typ någon så här
Jag vet inte om det är New York, det är någon så här bro typ som Adam har målat över och gjorde en kossa istället. Jag tycker det passar väldigt bra om man sitter och käkar och man ser kossan i bakgrunden. Jag ska veta vad det är man sitter och käkar helt enkelt. Här är väl inte så mycket att gå igenom, lite krimskrams helt enkelt. Vad har vi mer? Frys, pizza, allt är väldigt tomt här nu, tyvärr. Jävligt tråkigt. Men jag gillar verkligen den här delen, jag tycker den har blivit jävligt mysig. Det måste jag bara säga. Och så här såg det absolut inte ut förra gången. Jag vet inte ens hur det såg ut förra gången när vi filmade här. Jag har fan glömt bort. Och det var jävligt länge sedan vi gjorde det. Badrummet. Mer eller mindre likadant som förra gången. Men vi kan ändå ta oss en liten titt här. Hur det ser ut. Vi har ju toa och dusch. Och ja, faktiskt används duschen mer än vad man tror kanske. Så det är ganska ofta. Typ jag vaknar, käkar en frulle, drar till gymmet. Kommer hit, tar en dusch. Gör något käk. Så det är... Den används. Går vi vid den här korridoren här helt enkelt. Var kommer man nu? Vi svänger vänster. Här inne har vi ett... otroligt gamingrum. Vi har klädsvartskylten, vi har två till tavlor. Om vi ska snacka lite om de här tavlorna då, så är väl det här från när vi filmade när jag nådde 400 000 subscribers i Las Vegas. Och vi blev vi blev väl jävligt berusade den kvällen och fick för oss att vi skulle ta massa konstiga foton. Så där ligger jag med muschen och Happy Dadden i högsta hugg och var väldigt glad på livet. Och det var väl samma här egentligen. Vi vandrade runt i Vegas. Jävligt nice, gillar bilderna. Vad har vi här då? 1, 2, 3, vi har 4 gaming setups här inne. Det här är väl egentligen liksom redigeringsdatorn. Jag tror Oscar sitter här as we speak tänkte jag säga, men det här är faktiskt inte. Fan, jag skickade iväg när vi skulle filma det här. Här sitter Oscar och redigerar D vs Billy, Marbella vs Finland videon som kommer komma efter den här videon. Jag vill bara säga att den här videon kommer bli så fucking jävla bra. Missa inte den, alltså. Sjukt bra. Det är jävligt nice när man ska redigera. Man har liksom en stor wide-skärm och så vidare. Så om ni kollar på de andra så är det mer gib-skärmar. Men det sker liksom jobbrelaterade grejer här också ska ni veta. Det är mycket Photoshop och After Effects. Så redigering här också kan ske ibland och mycket grejer. Så det är väl det. Det är väl typ den här datorn som egentligen står. Här är inte ofta någon sitter och gamar. Väldigt sällan. Golfklubbarna är självklart med. Vi har pantset här också. Alltså det här. Den här får vi tomma rätt ofta alltså. Här har vi en skrivare som man kan skriva upp lite papper. Skriva ut lite papper så jag skriver upp, jag vet inte. Men används väl egentligen väldigt, väldigt, väldigt sällan. För vi är väldigt moderna av oss nu för tiden. Vi hänger mycket digitalt och papper jobbar vi inte. Vi gillar inte papper. Det är det rummet. Jag hänger inte här jättemycket för att jag har min setup i rummet vi är på väg in nu. The master room, the big room kallar vi det. Ja, vi har en 98 tums TV som är riktigt bra. Den används en hel del ska ni veta. Mycket hockeymatcher och ja, det är typ väldigt mycket hockeymatcher. Och sen typ YouTube och Netflix och allt möjligt skit liksom. Här är min setup, här sitter jag och härjar. Och det är väl var mycket streaming förut. Jag är tillbaka till det, det kommer komma. Ja, vad mer ska man säga? Mitt golfset, självklart är det med oss här för jag är så jävla bra på golf. Här står vi även med The King också. Här är originaltavlan som Adam gjorde, Zlatan. Soffan tror inte jag heller var här. Den var inte här förra tåren. Det tror jag inte den var. Så jag vill hitta en soffa som var liksom, jag vet inte. Som hade typ exakt den här formen och så vidare. Sen ska jag väl säga att den här soffan är inte jätteskön. Jag tycker faktiskt inte det. Men för priset och att den faktiskt är jävligt snygg. Så jag tycker den är bra. Vi ska inte snacka för mycket om bordet. För jag beställde ett bord som var lite för stort. Så man kanske kan se här att vi har sågat av bordet. Och satt ja, lite här. Så att bordet gick ut hit förut. Och hela vägen hit. Så man kom inte ens runt med benen här. Så vi har kopplat av en ganska stor del av bordet, men jag tycker att det blev helt okej. Okay. Självklart har vi en Nocco-kyl här, det är fullproppat med koffein. Samma Fors-kylen, fullproppat med Fors. Så blir man sugen.
Då är det bara norpa tag här. Lite kameragrejer som står framme, sen har vi massa andra kameragrejer, andra skåp och lådor och så vidare. Ferrari-bilen som Theo byggde ihop. Det här är bara lite krimskramsgrejer. Oktoberfestglaset. Som jag köpte i München under Oktoberfest. Jättekitt dantavlan, vi har en bild på Arnold. Det här var Arnold typ ett år gammal. Till jag som undrar ifall Arnold fortfarande lever, svaret är ja. Lägger ägg och har det bra och så vidare. Så det är kul. Här sitter jag i Vegas. Har precis nått 4000 subs. Känner mig ashet. Rökt en cigarr och det vunnit massa pengar på någon slottmaskin där. Sen har vi Adrians tavla här att riskera bättre än många. Bra fucking skit. Jag tror inte heller de här lådorna var här förra tåren heller. Du vet, alltså det, jag minns inte ens när vi filmade förra tåren. Fick tillträde första april. Kan vara filmat typ så här 2-3 veckor senare bara. Och det var typ ganska tomt här, alltså jag tror faktiskt det. Här har vi min hemmasetup som ploppade i för att jag kände att jag vill ha ett matbord hemma. Så den här står bara helt tom. Jag tror inte ens den här datorn har varit igång sedan den kom ut. Så den har väl varit här i typ någon månad kanske. Så den finns här men står tom och ja. Jag vet inte om det finns så mycket mer att visa eller berätta. Det kommer säkert ske förändringar på det här kontoret, hur det ser ut och allt möjligt om typ några månader, ett halvår, ett år. Jag tror inte det kommer komma en helt ny så här tour-video, men du kommer säkert se de här lakvloggarna när det gymmas och allt möjligt, lite förändringar, då kanske jag går igenom lite små grejer. Du får jättegärna skriva en kommentar vad du tycker kanske är nice med kontoret, vad som är mindre nice, vad man kanske skulle lägga till, ta bort. Jag tycker det är superintressant att se vad ni tycker och tänker. Och sen vill jag bara tacka er som fan. Alltså helt ärligt att jag kan göra det här. Att jag kan ha det här stället. Och det är så, jag är så jävla tacksam och för varje dag. Och det är er jag ska tacka. Så på riktigt, stort tack. Jag tackar inte ofta så jag känner att jag vill verkligen göra det nu. Många, många, många tackar. Tack till alla som kollar, prenumererar, likar, kommenterar. You name it. Om ni bara är med på någon liten del så är jag supertacksam, verkligen. Med det sagt, med damer och herrar, så hörs vi och ses i nästa video. Och den får ni fan inte missa, för den kommer vara king.